oi, oi. Bravo, Killa, bravo. Hög spark, vadå va? Enki. Så länge de vågar. Enkido, du måste förflytta dig in mot banan. Hörde du vad tränaren sa? När bollen är på den sidan, då måste du in centralt. Yes, snacka. Bravo.
fin. Man såg för mycket, han var helt fastspikad. Prata! Ha den, kom igen, fyll på. Thank you.
Bravo, bravo. Ora. Oh, ma come lo fai? Non dire. Mi. Enkidu, vila med boll. När ni har bollen, rulla. Centrera Enki, nu är bollen på andra sidan. Enki då? Enki, när du springer på honom, spring i en båge så han inte kan slå den här passningen. Nu går du rakt på. Förflyttning. Centrera Enki, centrera. Kör vi. Thank you.
pratat, Gustav. Kom igen, måste vinna. In i banan här, in i banan. Sen. Bravo. Bravo. Kom igen. Kom igen. Ja. Det var man lärt sig där med offside nu, går inte på det. Bra jobbat, Vasa. Du måste centrera den här bollen på andra sidan. Båge. Centrera, Bobby. Ben. Bra vänster, Enki! Pressen. Båge. Jobbar vi! Prata! Den har vi! Först! Wow. Tryck! Bra! Okej, vad menar du?
Men... Kameran drar. Orka lyft. Prata! Bra, bra killa. Gå in och hjälp! Tut killar. Slut nu. Visst är det 25? 25 minuter.